Lektion 1. Diskutera partnerskap. God eftermiddag. Jag tror att vi är här för att diskutera det potentiella partnerskapet. Ja, jag ser fram emot att utforska hur vi kan arbeta tillsammans. Jag har granskat förslaget och jag tror att det finns en stor potential för samarbete. Det är fantastiskt att höra. Jag tror att våra styrkor kompletterar varandra väl. Absolut. Låt oss gå igenom de viktigaste punkterna och se hur vi kan gå vidare. Jag har förberett några idéer, men jag är öppen för att också höra dina tankar. Samarbete handlar om att hitta en gemensam grund och bygga vidare på den. Överens om. Jag är övertygad om att vi kan skapa något effektfullt tillsammans. Låt oss sätta upp några mål och tidslinjer för att hålla oss på rätt spår. Lektion 2. Hotelltjänster. Vad tycker du om att hotell erbjuder tjänster? De ger mycket komfort och bekvämlighet. Ja. Vissa har fantastiska bekvämligheter, som spa. Exakt. Det gör vistelsen roligare. Jag älskar också hotell med bra matställen. Jag också. God mat kan göra en resa minnesvärd. Har du bott på något lyxhotell? Ja, en gång på ett 5-stjärnigt hotell i Paris. Det låter otroligt. Det är underbart. Lektion 3. Säker körning. Att stanna och många andra aspekter av körning kräver fokus och skicklighet. Dessutom bör föraren hela tiden vara medveten om sin omgivning. Det är så viktigt att vara uppmärksam, särskilt i tät trafik eller dåligt väder. Defensiv körning kan förhindra olyckor och hålla alla säkra. Har du några tips för att hålla fokus på långa bilturer? Att ta pauser och hålla sig hydrerad kan hjälpa till att behålla koncentrationen. Det är ett bra råd. Jag ska se till att planera min rutt med rastplatser. Det är också bra att undvika distraktioner som telefoner eller hög musik. Säkerheten ska alltid komma först. Tack för påminnelserna. Lektion 4. Hantera bekymmer. Hej, oroar du dig någonsin för något? Ja, jag oroar mig ibland för att ta på mig för mycket på jobbet eller i mitt privatliv. Jag tror att alla känner så ibland. Det är en del av att vara människa. Hur hanterar du stress eller ångest när det dyker upp? Jag försöker fokusera på det jag kan kontrollera och släppa det jag inte kan. Det är ett sunt tänkesätt. Jag har tränat mindfulness för att hålla mig jordad. Det är ett bra verktyg. Det hjälper dig att vara närvarande och inte bli överväldigad. Exakt. Allt handlar om att hitta det som fungerar för dig och hålla fast vid det. Låt oss stötta varandra när det blir tufft. Vi är i detta tillsammans. Lektion 5. Planera en picknick. Marknaden är öppen på söndagar från 9:00 till 13:00. Jag förstår. Vi borde planera vår picknick vid sjön till nästa helg. Det låter perfekt. Vad ska vi ta med för mat? Vad sägs om smörgåsar, frukt och lite snacks? Enkelt men läckert. Jag tar hand om drinkarna. Tycker du att vi ska bjuda in någon annan?
Låt oss hålla det litet för nu. Bara vi två njuter av att vara utomhus. Jag gillar den idén. Det kommer att vara ett trevligt sätt att koppla av och varva ner. Vi kan ta med en filt och lite spel för att göra det ännu roligare. Jag ser fram emot det. Det var ett tag sedan vi hade en riktig picknick. Lektion 6. Utforska Sydamerika. Jag har alltid velat utforska Sydamerika. Låt oss undersöka några destinationer. Det låter spännande. Har du några specifika länder i åtanke? Jag tänker på Peru för Machu Picchu och Brasilien för Amazonas regnskog. Båda är otroliga val. Kulturen och naturen där är hisnande. Jag har hört att maten är fantastisk också. Jag skulle gärna prova autentiska rätter. Jag också. Att utforska det lokala köket är en av de bästa delarna av att resa. Låt oss börja planera och se om vi kan få det att hända nästa år. Jag är med. Det kommer att bli ett äventyr för livet. Jag kan inte vänta med att uppleva allt Sydamerika har att erbjuda. Lektion 7. Omfamna förändring. Förändring kan vara skrämmande, men det är också nödvändigt för tillväxt. Ja, men det är när vi omfamnar förändring som vi kan växa och lära oss. Jag har försökt att anamma det tänkesättet i mitt eget liv. Det är inte lätt, men det är värt det. Förändring driver oss ut ur våra komfortzoner. Har du några råd för att hantera osäkerhet? Fokusera på möjligheterna snarare än utmaningarna. Varje förändring ger något nytt. Det är ett fantastiskt perspektiv. Jag ska försöka se förändring som en chans att förbättra. Du har det här. Omfamna det, så kommer du ut starkare på andra sidan. Tack för uppmuntran. Jag är redo att ta mig an allt som kommer i min väg. Lektion 8. Stresshantering. Har du testat någon stresshanteringsteknik? Jag har försökt att andas djupt, men det är inte alltid effektivt för mig. Djupa andning kan vara till hjälp, men det fungerar inte för alla. Har du funderat på meditation eller yoga? Jag har tänkt på det, men jag vet inte var jag ska börja. Har du några tips? Det finns gott om guidade meditationsappar som kan hjälpa dig att komma igång. De är nybörjarvänliga och lätta att följa. Det låter som en bra idé. Jag ska ge det ett försök. Hur är det med fysisk aktivitet? Hjälper det mot stress? Absolut. Träning frigör endorfiner, vilket kan förbättra ditt humör och minska stress. Jag ska försöka infoga några lättare träningspass i min rutin. Tack för förslagen. Inga problem. Allt handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig. Jag är redo att ta kontroll över min stress och känna mig mer balanserad. Lektion 9. Ansluta genom teknik. Tekniken har gjort det möjligt att få kontakt med människor från hela världen på ett ögonblick. Inte bara det, tekniken har också förändrat hur vi lär oss, arbetar och till och med underhåller oss själva. Det är otroligt hur mycket som har förändrats på så kort tid. Tror du att det har gjort livet lättare eller mer komplicerat? Lite av båda. Även om det är bekvämt, kan det också vara överväldigande med så mycket information tillgänglig.
Det är sant. Det är viktigt att hitta en balans och inte låta tekniken ta över våra liv. Överens om. Att sätta gränser, som skärmfri tid, kan hjälpa till att upprätthålla den balansen. Jag har försökt begränsa min användning av sociala medier och det har gjort stor skillnad. Det är ett bra steg. Teknik är ett verktyg och det är upp till oss att använda det på ett klokt sätt. Låt oss få ut det mesta av dess fördelar samtidigt som vi är uppmärksamma på dess inverkan. Lektion 10. Snabbt att äta. Perfekt. Finns det någonstans jag kan ta en snabb matbit här? Det finns ett bra café precis runt hörnet. De serverar smörgåsar, sallader och bakverk. Det låter idealiskt. Har de några vegetariska alternativ? Ja, de har några läckra vegetariska smörgåsar och sallader. Jag ska kolla upp det. Tack för rekommendationen. Inga problem. Låt mig veta hur du gillar det. Jag ska. Det är alltid trevligt att hitta ett bra ställe för en snabb måltid. Definitivt. Det är en livräddare när du har bråttom. Jag är på väg dit nu. Tack igen. Lektion 11. Utforska Quebec City. Quebec City är en av de äldsta städerna i Nordamerika. Den är full av historia och charm. Jag har hört att det är vackert. Vilka platser måste man se där? Staden innehåller många byggnader som går tillbaka till 1600-talet, som Château Frontenac. Det låter otroligt. Jag skulle älska att gå genom de gamla gatorna och ta in arkitekturen. Kullerstensgatorna och den europeiska atmosfären gör det känns som att du har klivit in i en annan värld. Har de några festivaler eller evenemang som visar upp kulturen? Ja, Vinterkarnevalen är ett stort evenemang med isskulpturer, parader och aktiviteter. Det låter som så roligt. Jag måste planera en resa dit snart. Du kommer inte ångra det. Det är en stad som verkligen fångar hjärtat. Lektion 12. Skydda skogar. Skogarna är så viktiga, inte bara för oss utan för framtida generationer av människor. Absolut. Vi måste skydda dem för att se till att de finns kvar i många år framöver. Tror du att återplanteringsinsatser gör skillnad? Det är de, men det handlar också om att minska avskogningen och främja hållbara metoder. Jag har försökt stödja varumärken som använder miljövänliga material och metoder. Det är ett bra sätt att bidra. Varje liten åtgärd hjälper. Det är också viktigt att utbilda andra om skogens betydelse. Överens om. Medvetenhet är det första steget mot förändring. Låt oss göra vår del för att skydda dessa naturskatter. Lektion 13. Historiska upptäcktsresande. Efter Pizarros erövringar anlände en av hans kaptener från Peru och Ecuador. Det är fascinerande. Mötte de något motstånd eller utmaningar? Ja, resan var kantad av svårigheter, men de var fast beslutna att utöka sin räckvidd. Det är fantastiskt hur upptäcktsresande navigerade i okända territorier med begränsade resurser. Sedan anlände den tyska fjädermannen från Venezuela och lade till ytterligare ett lager till historien.
Historien är full av sådana otroliga berättelser om utforskning och upptäckter. Det får dig att uppskatta modet och motståndskraften hos dessa tidiga äventyrare. Absolut. Deras resor formade världen vi lever i idag. Låt oss hoppas att deras berättelser fortsätter att inspirera kommande generationer. Lektion 14. Hobbyer och intressen. Jag gillar att spela fotboll och måla. Det är ett bra sätt att varva ner och uttrycka mig. Det är jättebra. Hur ofta spelar du fotboll eller målar? Jag försöker spela fotboll minst en gång i veckan med vänner, och jag målar när jag har ledig tid. Det är en fin balans. Har du något favoritmotiv att måla? Jag älskar att måla landskap. Det är något lugnande med att fånga naturen på duk. Det låter vackert. Har du någonsin funderat på att visa upp ditt arbete? Jag har tänkt på det, men jag bygger fortfarande upp mitt självförtroende som artist. Du borde gå för det. Att dela med sig av din konst kan vara en givande upplevelse. Tack för uppmuntran. Jag kanske börjar smått och ser hur det går. Lektion 15. Gå tillbaka. Jag är tacksam för att jag nu har slutat med public affairs helt och hållet och lagt ner min börda. Det är ett stort beslut. Hur känner du nu när du har tagit ett steg tillbaka? Det är en blandning av lättnad och reflektion. Jag är redo att fokusera på det som verkligen betyder något för mig. Ibland är att kliva bort det bästa sättet att finna klarhet och frid. Jag ser fram emot att lägga mer tid på personliga projekt och hobbyer. Det låter tillfredsställande. Det är viktigt att prioritera ditt välmående. Jag har insett att livet är för kort för att konsumeras av saker som inte ger glädje. Det är en värdefull lärdom. Låt oss ta vara på den tid vi har. Jag är exalterad över det här nya kapitlet och de möjligheter det ger. Lektion 16. Att köra en bil. Är du bekant med hur bilen körs? Det är viktigt att veta hur man använder kontrollerna. Ja, jag har kört några gånger, men jag känner mig fortfarande bekväm med allt. Allt handlar om övning. Ju mer du kör, desto mer självsäker kommer du att känna dig. Har du några tips för att navigera i knepiga situationer, som parallellparkning? Ta det lugnt och använd dina speglar. Det är okej att justera flera gånger tills du får det rätt. Det är betryggande. Jag kommer att fortsätta öva tills det blir en andra natur. Kom ihåg att varje förare var nybörjare någon gång. Du kommer dit. Tack för uppmuntran. Jag är fast besluten att förbättra mig. Säg till om du någonsin vill åka på en övningskörning. Jag hjälper gärna till. Lektion 17. Etiska metoder. I många fall har Nick ansträngt sig för att skapa bättre arbetsförhållanden för dem i underutvecklade länder. Det är ett steg i rätt riktning. Etiska metoder är så viktiga i dagens värld. Det är uppmuntrande att se stora varumärken ta ansvar och göra positiva förändringar. Tror du att andra företag kommer att följa deras ledning? Jag hoppas det. Konsumenternas efterfrågan på transparens och rättvisa ökar. Det är upp till oss att stödja varumärken som prioriterar etiska metoder.
Absolut. Varje köp vi gör är en röst för den typ av värld vi vill leva i. Låt oss fortsätta att öka medvetenheten och hålla företagen ansvariga. Tillsammans kan vi driva en meningsfull förändring i branschen. Lektion 18. Renässanskonstnärer. Michelangelo och Leonardo da Vinci bodde båda i Italien omkring år 1500. Det är en så spännande period i historien. Deras arbete har haft en bestående inverkan på konst och kultur. Det är fantastiskt hur deras kreativitet och innovation fortsätter att inspirera människor idag. Har du något favoritverk av någon av artisterna? Jag älskar Michelangelos David och Leonardos Mona Lisa. De är tidlösa mästerverk. De är ikoniska. Det är otroligt hur mycket detaljer och känslor de fångade. Renässansen var en guldålder av konst, vetenskap och utforskning. Det är en påminnelse om vad människor kan uppnå när kreativitet och nyfikenhet vårdas. Låt oss hoppas att framtida generationer fortsätter att inspireras av sitt arv. Lektion 19. 4 milstolpar. En resa eller att organisera en temafest kan vara ett roligt sätt att fira en milstolpe. Det är en bra idé. Det är viktigt att markera speciella ögonblick i livet. Har du några kommande milstolpar som du vill fira? Min födelsedag närmar sig och jag funderar på att vara värd för en liten sammankomst med vänner. Det låter härligt. Vilket tema funderar du på? Kanske en retro 80-talsfest. Det ska bli kul att klä ut sig och återuppleva den eran. Det är en fantastisk idé. Det kommer garanterat att bli en minnesvärd kväll. Jag är glad att planera det. Att fira med nära och kära gör allt mer speciellt. Säg till om du behöver hjälp med något. Jag ställer gärna upp. Lektion 20. Tacksamhet för livet. Jag känner mig alltid tacksam för ännu ett år i livet. Födelsedagar påminner oss om de välsignelser vi har. Jag också. Det är en tid att reflektera och uppskatta de människor och upplevelser som formar oss. Har du några födelsedagstraditioner eller ritualer? Jag gillar att skriva ner saker jag är tacksam för och sätta upp mål för det kommande året. Det är ett vackert sätt att fira. Det handlar om tillväxt och tacksamhet. Exakt. Det handlar inte bara om presenter utan närvaron av nära och kära. Låt oss göra varje födelsedag till en hyllning till livet och alla dess möjligheter. Överens om. Här finns många fler år av glädje, kärlek och äventyr. Skål för det. Livet är en gåva och varje år är ett nytt kapitel. Lektion 21. Journalresa. Absolut. Jag är spänd på att se vart denna journalresa tar mig under de kommande månaderna. Det är underbart. Journalföring kan vara ett så kraftfullt verktyg för självreflektion och tillväxt. Jag har redan märkt hur det hjälper mig att bearbeta mina tankar och känslor. Det är fantastiskt hur att sätta penna på papper kan ge klarhet och frid. Har du några tips för att hålla sig konsekvent med journalföring? Försök att göra det till en daglig vana, även om det bara är några få meningar. Konsekvens är nyckeln. Jag ska ha det i åtanke. Jag är fast besluten att göra detta till en vanlig övning.
Du har det här. Varje inlägg är ett steg mot att förstå dig själv bättre. Tack för uppmuntran. Jag är redo att omfamna denna resa fullt ut. Lektion 22. Skogsäventyr. Jag hörde att den närliggande skogen är en fantastisk vandringsplats. Har du någonsin varit där? Nej, men jag har alltid velat utforska det. Tanken på att vara omgiven av naturen låter underbart. Det är det verkligen. Skogen har dessa fantastiska stigar, och ljudet av fåglar och prasslande löv är så lugnande. Det låter som den perfekta flykten från stadens brus. Vi borde definitivt planera en resa dit snart. Absolut. Vi kunde packa lite snacks, ta med en kamera och göra en dag av det. Jag älskar den idén. Kanske kan vi till och med bjuda in några vänner att gå med oss. Bra tänkande. Att dela upplevelsen skulle göra det ännu mer minnesvärt. Låt oss kolla vädret och sätta ett datum. Jag är redan exalterad över det. Jag också. Det här kommer att bli ett äventyr vi inte kommer att glömma. Lektion 23. Bryta stereotyper. Ibland känner jag att vi måste börja tänka lite mindre stereotypt om vissa saker. Jag håller helt med. Det är lätt att falla in i dessa mönster, men det begränsar vårt perspektiv. Exakt. Till exempel antar folk ofta att vissa jobb bara är för ett kön, vilket inte är rättvist. Sann. Det är viktigt att utmana dessa antaganden och uppmuntra alla att fullfölja sina passioner. Det är ett bra meddelande att skicka. Det handlar om att bryta barriärer och skapa möjligheter för alla. Det är dock inte alltid lätt. Vissa människor motsätter sig förändring, men det betyder inte att vi ska sluta försöka. Du har rätt. Även små steg kan göra stor skillnad över tid. Låt oss föregå med gott exempel och uppmuntra andra att tänka annorlunda också. Låter som en plan. Förändring börjar trots allt med oss. Lektion 24. Moterbjudandet. Jag lade fram mitt moterbjudande till dem och de verkar överväga det. Det är ett gott tecken. Gav de någon omedelbar feedback? Inte riktigt. De bad om en tid för att diskutera det internt innan de återkom till mig. Det är ganska standard. Det visar att de tar ditt förslag på allvar. Jag hoppas det. Jag har tänkt mycket på det och jag tycker att det är en rättvis affär. Jag är säker på att de kommer att se det också. Ge dem bara utrymme att utvärdera det ordentligt. Du har rätt. Tålamod är nyckeln i dessa situationer. Exakt. Under tiden, håll dig positiv och förbered dig på eventuella uppföljningsfrågor de kan ha. Bra råd. Jag ska se till att jag är redo för det som kommer härnäst. Lektion 25. Beslutstid. Vi har några alternativ här, och jag tycker att vi borde hjälpa varandra att fatta ett beslut. Det låter som en plan. Låt oss först väga för- och nackdelar med varje alternativ. Bra idé. Jag kommer att lista dem, så kan vi diskutera vilken som är mest vettig. Perfekt. När vi har begränsat det kan vi sätta ett datum för att slutföra allt. Överens om.
Att ha en tidslinje kommer att hålla oss på rätt spår och undvika onödiga förseningar. Exakt. Allt handlar om att vara organiserad och arbeta tillsammans. Jag uppskattar din input. Det är alltid lättare att fatta beslut med ett andra perspektiv. Samma här. Lagarbete får drömmen att fungera, eller hur? Absolut. Låt oss komma igång och få det här att hända. Lektion 26. The Goldfish Story. Hörde du om tjejen som sålde sin guldfisk? Nej, vad hände? Hon sålde den till en pojke som sa att han hade en annan guldfisk hemma. Det är intressant. Frågade hon varför han ville ha en till? Tydligen ville han ha en följeslagare till sin nuvarande guldfisk. Det är faktiskt riktigt genomtänkt. Guldfiskar kan också bli ensamma, antar jag. Jag har aldrig tänkt på det, men det är vettigt. Det är skönt att han brydde sig tillräckligt för att tänka på det. Definitivt. Det är en liten gest, men den visar på mycket vänlighet. Det är en bra påminnelse om att även de minsta handlingar kan ha betydelse. Lektion 27. Proaktiv planering. Vi behöver absolut en proaktiv plan för att övervinna alla hinder vi kan stöta på. Jag kunde inte hålla med mer. Att vänta på att problem ska uppstå är ingen bra strategi. Exakt. Om vi förutser utmaningar kan vi förbereda lösningar i förväg. På så sätt blir vi inte överrumplade och kan hantera saker mer effektivt. Allt handlar om att ligga steget före. Låt oss brainstorma potentiella problem och hur man löser dem. Bra idé. Ju mer förberedda vi är, desto smidigare kommer allt att gå. Dessutom kommer det att ge oss mer självförtroende framåt. Absolut. En solid plan är grunden för framgång. Låt oss komma igång och se till att vi är redo för vad som helst. Lektion 28. Ekonomiska mål. Det är vettigt. Hur ställer jag upp uppnåbara ekonomiska mål? Börja med att vara specifik om vad du vill uppnå. Till exempel att spara till ett hus eller betala av skulder. Okej, så att ha ett tydligt mål är det första steget. Vad är nästa? Dela upp det i mindre, hanterbara steg. Som att spara en viss summa varje månad. Det låter genomförbart. Hur håller jag mig på rätt spår? Se regelbundet över dina framsteg och justera vid behov. Det är viktigt att vara flexibel. Jag förstår. Vad händer om jag hamnar efter eller möter oväntade utgifter? Bli inte avskräckt. Bara omvärdera och fortsätta framåt. Konsekvens är nyckeln. Det här är verkligen användbart. Jag känner mig mer säker på att sätta upp mina mål nu. Lektion 29. Kreativa karriärer. Det låter som ett kreativt jobb. Hur har det format din karriär? Det har varit fantastiskt. Det har lärt mig att tänka utanför ramarna och närma mig problem på ett annat sätt. Det är en värdefull färdighet. Har det öppnat nya möjligheter för dig? Definitivt. Jag har kunnat arbeta med olika projekt och samarbeta med duktiga människor. Det låter spännande.
Känner du att det också har hjälpt dig att växa personligen? Absolut. Det har stött mig ur min komfortzon och hjälpt mig att upptäcka nya styrkor. Det är inspirerande. Det är fantastiskt att se hur ett kreativt jobb kan ha en så positiv inverkan. Det har varit en givande resa och jag är spänd på att se vart det tar mig härnäst. Jag är säker på att du kommer att fortsätta att uppnå fantastiska saker. Lektion 30. Lärdomar. Jag gjorde samma misstag igen. Jag kan inte fatta att det hände. Var inte för hård mot dig själv. Det är en lärdom och det är det som är viktigt. Du har rätt. Jag hoppas bara att det inte orsakar några större problem. Jag är säker på att det kommer att bli bra till slut. Det viktiga är att vidta åtgärder för att undvika det i framtiden. Sann. Jag ska göra en checklista eller något som hjälper mig att hålla ordning. Det är en bra idé. Ibland behöver vi system för att hålla oss på rätt spår. Jag kommer också att be om feedback oftare för att upptäcka misstag tidigt. Exakt. Att lära sig av denna erfarenhet kommer bara att göra dig bättre. Tack för uppmuntran. Jag känner mig mer motiverad att förbättra mig nu. Lektion 31. Budgetering för renovering. Har du funderat på hur mycket vi ska lägga på renoveringarna? Ja, jag tror att det är avgörande att sätta en budget. Vad har du i åtanke? Jag trodde att vi skulle kunna avsätta cirka $10,000 till köket. Det låter rimligt. Hur är det med vardagsrummet? Kanske skulle vi kunna göra det för cirka $5,000. Det kräver inte för mycket arbete. Jag håller med. Och badrummet? För badrummet borde vi förmodligen budgetera $7,000. Det behöver många uppdateringar. Perfekt. Det ger oss en bra överblick. Ska vi prioritera köket först? Absolut. Ett snyggt kök kan verkligen höja vårt hemvärde. Lektion 32. Personliga inslag. Jag älskar att lägga till personlig touch till mitt vardagsrum. Åh, jag också. Vad har du gjort nyligen? Jag har precis målat ett par väggar i en ljus färg. Det livar verkligen upp rummet. Det låter bra. Jag köpte nyligen några konstverk av en lokal konstnär. Det är häftigt. Att stödja lokala artister är en så bra idé. Ja, det gör att mitt utrymme känns unikt och speciellt. Jag håller med. Har du några favoritplagg? Definitivt. Van Pise är en färgstark abstrakt målning. Det fångar alltid mitt öga. Abstrakt konst kan vara så fängslande. Jag älskar hur det väcker olika känslor.